Ni har varit så många som vill att jag ska spela det här spelet. Det här heter alltså Bike of Hell och vänta, hur ser jag ut? Och det här spelet går alltså ut på att vi ska cykla. Det är ganska kul att cykla, om man säger det själv. Men vi ska försöka ta oss igenom hela den här banan som är super lång. Och försöka göra det innan tiden går ut. Vi har just nu 2 minuter och 20 sekunder kvar på oss. Okej, vänta, jag ser verkligen. Oh my god! Vänta, ta en bild på mig nu. Ta en bild på mig när jag ser ut så här. Okej, hallå, titta in i kameran, Tommy. Ta en bild på mig! Oh, vi kan inte stå här och hålla på. Vi måste fortsätta cykla. Så att längst upp här ser ni också hur långt vi har kommit. Wow. Vänta nu. Hur gör jag med den här rackabajsaren? Kan jag göra en bakåtvolt? Okej. Jag har spelat ett liknande spel förut. Kommer ni ihåg det? Men det här är alltså ett helt annat sorts spel. Så det är precis som Tower of Hell, fast det är Bike of Hell. Okej. Det här går faktiskt ganska bra ändå. Jag tror att banorna kan bli svårare och svårare också. Wow. Flyg överallt. Nej, jag har varit ofatt. Nej, vänta nu. Va? Vad hände där? Va? Det var ju tid kvar, men... Okej. Det verkar som tiden... Okej, det började om. Vad knasigt, eller hur? Skriv knasigt i kommentarsfältet om du också tyckte det där var jätteknasigt. Alltså, det var så pass knasigt att jag inte ens vet vad jag heter. Hallå! Vänta på mig! Jag och Tommy måste klara det här. Så att... Vår första uppgift är att vi ska... Wow! Nej! Vår första uppgift är att vi ska klara av hela banan. Sen ska vi uppgradera vår cykel. Men jag vet inte riktigt om vi... Nej, kolla! What? Vi kanske måste uppgradera vår cykel. Kan det vara så? Vi provar en gång till och ser. Okej, vi måste ha mer fart. Kör nu! Boom! Bang! Bing! Woo! Nu tror jag klarar det! Ah, nice idyll! Bra jobbat, mina vänner! Woo! Vänta. Måste gå på sidan här. Det här är så läskigt igen! Hallå! Sluta med det där! Wow! Okej, stött! Nej! Okej, på det igen. Vi har ändå 5 minuter kvar på oss, så det borde vara lugnt. Behöver vara lite mer fart. Hoppa över här. Boom! Ouch! Det där gjorde inte rumpan! Skojar du med mig? Okej. Jag tänker inte sakta ner. Jag kommer att köra som en riktig galning! Woo! Okej, vi har kommit typ en fjärdedel på vägen. Det är jättelångt, men det är helt okej då. Med tanke på att vi har level 1-cykeln också. Vi har inte den bästa cykeln direkt. Wow. Ta det lugnt. Hallå där! Sluta knuffa, så jag kan bajsa det. Kan jag åka på de röda? Ja, det kan jag. Boom. Och boom, checkpoint. Wow, nu blir det fart här! Håll i er, mina vänner! Wow, det är så coolt! Okej. Fokusera. Vi har snart kommit halvvägs på banan. Och om vi gör det så får vi en vinst, tror jag. Och med vinsterna... Med vinsterna sen kan vi... Kan vi åka på den röda? Ja, det kan vi. Med vinsterna... Wow, vänta nu! Det här är ju pizzabitar! Med vinsterna kan vi uppgradera våran cykel sen. Okej. Nu ska vi ta det lite lugnare här. Okej. Jag stör mig lite på mitt ansikte att det ser ut sådär. Eller hela min kropp ser jättekonstigt ut. Okej. Försiktigt. Vi tar det lite försiktigt. Okej, behöver inte gå så fort här hela tiden. Hoppa, Tommy! Hopp! Nej! Jag tryckade på hoppa där, va? Skojar du med mig? Den här börjar bli riktigt svår nu. Okej. Boom. Det är den sista som är svårast. Vi klarar det! Och boom! Ge mig en checkpoint nu. Snälla, ge mig en checkpoint! Nej! Vi hade inte ens en checkpoint här. Vi måste börja om igen. Nu börjar det bli så där lite frustrerande, ska jag säga. Okej. För att nu börjar det bli drygt att man... Okej. Jag måste hålla farten. Boom. Och så landar vi där. Där har vi checkpoint. Nice, doodle. Vi gjorde det. Man ska aldrig ge upp, mina vänner. Woo! Okej, är det här böcker jag åker på? Hallå? Är det här skolböcker? Wow, vilken stöd! Och jag vet inte riktigt hur jag ska göra det här! Men det går bra! Det går väldigt rackars bra! Wow, det är ett långt hopp! Boom! Det där var lite för kort! Men vi hade en checkpoint där i alla fall! Och boom! Och bang! Okej. Vi har 2 minuter och... Jag ser nu!
Det är gånger två i tid också, så att vi har inte riktigt 2 minuter på oss. Vi måste skynda oss nu om vi ska klara av hela den här banan. Tiden går dubbelt så fort just nu. Okej, skynda. Det där är ingenting. Det är ingenting. Det är bara bra om. Vi ska åka på den här sidan, vi ska gå igenom den här ringen och sen åker vi på vänster sida. Japp. Och sen hoppar vi in. Wow. Kom igen nu. Ge mig en checkpoint! Nej! Du skojar med mig. Vänta nu, vart är vi? Det är hitåt vi ska. Det är bara 1 minut kvar nu. Jag vet inte riktigt, får vi belöning? Får vi belöning när vi kommer till de olika checkpointsen? Alltså får vi mer belöning om vi kommer längre på banan? Är det någon av er som vet det? För att jag har faktiskt ingen aning. Snälla, jag vill komma till nästa checkpoint. Nästa checkpoint säger jag. Boom, tack för den. Wow, kolla de här spikarna som åker rakt ner. De är livsfarliga, ja! Okej. Fokusera nu, Tommy. Vi har bara 13 sekunder kvar på oss. Kommer vi kunna komma hela vägen? Nej! Kom igen nu, skynda. Vi är så nära att ta oss till slutet. Nej! Okej, det gör ingenting, mina vänner. För att vi har just nu... Jag vet inte riktigt vad vi har. Vi har inga vinster, men kan man uppgradera på något vis? Hallå? Group reward, men jag heter mer den här gruppen, så jag kan inte ta den. Hur? Vänta nu, vad är det här? Okej, vi kan invita någon. Men då måste de gå med i spelet, antar jag. Okej. Vi ska kolla här. Kan jag köpa till en bättre bike? Okej, ghost bike. What? Jag vet inte riktigt om den är bättre, om jag ska vara ärlig. Jag vet faktiskt inte. Vi ska alldeles strax åka igen, mina vänner. Självklart, men... Vänta, vad är det där? Best value. Gravity coil. What? Okej, den måste vi testa. Den måste vi testa. Vi ska se nu. Hur aktiverar jag den? Okej, vi ska se nu. Vi hoppar högre då. Okej. Och som ni kan se är vi på en helt ny bana nu. Okej, jag hoppade lite för högt här. Okej. Bra. Vi ska se om den här gravity coilen kan hjälpa oss. Nej! Jag hoppar så långt. Vänta nu. Om jag inaktiverar den när jag håller i den. Nej, jag ramlar inte ner då. Okej, det här är faktiskt... Det här är lite pinsamt nu. För nu har jag gravity coilen. Och ändå klarar jag inte av det. Okej, jag tror jag inaktiverar den. För jag hade typ... Okej. Det här är faktiskt lite pinsamt nu. Det är lite pinsamt att jag inte klarar det här. Låt mig se. Jag måste ta det lite försiktigt bara. Okej, jag måste fokusera. Boom. Okej, det är lugnt, det är lugnt. Sådär, ja. Men hallå, det är ingen checkpoint. Okej, här fram har vi checkpointen faktiskt. Boom. Men då kan jag köra på lite mer nu. Då kan jag köra lite mer som en galning. Wow. Boom. Okej, vi flyger över här. Varför står det 9 där för? 8, den räknar ner till någonting. Vad? Man kan åka under den. Man behöver inte ens åka där uppe. Okej. Trampa på nu. Trampa, Tom. Jag vet inte vad som gömmer sig på andra sidan, men vi får se efter! Okej. Vänta nu, jag tror att jag bara hoppa där. Ändå hoppade min gubbe. Wow, studsa! Det är pepparkaksgubbar här! What? Jag åker på en massa pepparkaksgubbar. Det är så knasigt! Okej. Något annat som är knasigt, det är att jag måste försöka undvika, tror jag, de här vita delarna. Okej. Snart halvvägs och det har bara gått 3 minuter hittills. Det här är goda nyheter. Okej, den här cykeln, den är inte särskilt pålitlig. Den är väldigt så här svängig och ranglig. Ett tips är om du ska cykla någonstans. Se till att... Vet du vad klockan är? Nej, det var inte det jag skulle säga. Men varför är det en stor fet klocka här? Okej, det är så knasigt. Det här börjar lite läskigt nu. Okej. Ett hopp i taget. Och så har vi speed här. Slow down! Öka! Slow down! Öka! Okej. Checkpoint. Nu är vi halvvägs. Okej, nu är vi officiellt halvvägs. Och där kan vi flyga över allting. Vi landar på checkpointen. Okej, det där gör ingenting. Vi hade checkpoint precis där. You just leveled up your season pass. Claim your rewards, står det här. What? Vänta, nu har vi en season... Okej, vi kan claima någonting sen. Jag vet inte riktigt vad det är vi kan claima, men... Wow, studsa. Vi ska undvika de här ringarna runt, tror jag. Boom. Okej. Nice, idol! Kör nu, Tommy! Nu är vi på massa böcker här igen. Wow, vi lyckades! Kan vi landa på den här gula? Skynda dig, Tommy! Vad är det? 2 minuter och 23 sekunder kvar. Jag måste klara av banan, det måste jag verkligen göra.
Åh, nej. Åh, nej. Stanna. Fy skäms. Okej. Jag borde inte varit så kaxig där. Jag sa att jag hade mycket tid för det, för nu kommer tiden gå väldigt fort, kan jag säga. Nej! Okej, jag gör så här. Jag tänker bara köra nu. Jag bryr mig inte. Jag kör bara som en galning. Oh my god. Snälla, säg att... Okej, det funkar bättre bara att köra. Så det är det vi gör. Wow, såg ni studsen? Jag flyger över allting! Okej. Det här kommer inte gå. Ouch. Var hade vi checkpointen någonstans? Jag hoppas det var här närheten. Ja, det var den. Okej. Vi hoppar. Boom. What? Var det där för laserstråle? Såg ni att det var en grön laserstråle som sköt här? Det kanske betyder att vi är nära slutet nu. Vi är nära slutet, mina vänner. Slutet på detta eländiga spel. Wow, jag räddade den. Det är 1:18 kvar. Kom igen nu, mina vänner. Vi måste klara av det. Ge en stor fet tumme upp på den här videon, så kanske vi kan klara det tillsammans. Jag måste ha er hjälp nu. Kör. Kör som en. Wow, cooling. Uh-oh. En minut. Jag upprepar det. 1 minut kvar. 57 sekunder. Åh, nej, skojar med mig. Det är så nära ju. Men jag får inte röra den där gula. Boom. Okej. Vänta nu. Det är massa såna här. Hur ska jag? Okej. Hur lång tid är det kvar? Jag ser inte. 40 sekunder, men det är gånger 2. Nej! Du måste skoja med mig. Alltså. Mina vänner. Jag som trodde det skulle gå. Jag tror inte det. I don't think so. Nej. Alltså, vi ser typ slutet, men vi klarar inte. Okej. Låt oss se. Vi kunde spinna på någonting här. Vi tar spinner på den. Se om vi får något extra bra. Skojar med mig. Okej. Vi måste klara av det här någon gång. Wow. Vi har helt ny bana nu. Och nu har vi 6 minuter på oss. Kan vi alla vara överens om att nu ska vi klara av det här? Boom. Okej, första delen är bra. Kan vi flyga hitåt? På höger sida. Oh, det kan vi. Nice, och så hoppar vi en gång. Och så åker vi in här. Åh, vi åker uppanpå, överpå, underpå. Åh, nej, vad gjorde jag? Okej, ufa. Jag måste börja om. Jag måste klara av det här nu. Tillsammans med er, mina vänner, så klarar vi det. Jag lovar er. Den här gången blir annorlunda. Woho! Oh, man ser typ slutet där borta, känns det som. Okej, kul. Den här banan ser ut lite som den första banan vi åkte på, men jag tror faktiskt inte det är det. 2024! Gott nytt år på er, mina vänner! Om jag inte sagt det än! Woo. 2024, det bästa året i hela världen. Wow! Vänta, nu har vi kommit till pyramiden här borta. Det ser ut som en pyramid, eller en ost. Jag vet inte riktigt vad det är. Men det jag vet är att vi är snart vid nästa checkpoint. Där har vi checkpointen. Och nu ska vi försöka undvika de här rackarna igen. Rör mig inte! Jag är en oskyldig liten youtuber som bara försöker spela ett spel här. Och ni försöker förstöra för mig. Det är inte schysst, tycker jag. Wow, här är vi vid klockorna. Men jag håller momentum uppe. För jag har speed, jag har fart. Och framförallt så är jag cool! Okej. Vi är mer än halvvägs nu. Vi är mer än halvvägs. Wow. Okej. Checkpoint. Wow. Vänta nu. Klockan går väldigt fort nu, tycker jag. Där är väldigt stora klockor också. Tycker ni inte det? Akta dig för den röda. Den jagar mig. Okej. Checkpoint. Vi har kommit mer än halva vägen i alla fall. Nice. Det där gör absolut ingenting. Jag lovar det. Vi har så gott om tid nu, så det här är lugnt. Lätt som en plätt, mina vänner. Woohoo! Och där har vi nästa checkpoint. Vi leder! Åh, nej, det är jag, den där personen. Det är jag och... vem det där nu är. Ebbot. Jag såg inte vad han stod. Vad det hette? What? Vänta nu. Har jag hackat systemet? What? Kolla! Nej, jag klarade det nästan. Okej. Fokusera nu, Tommy. Vi. Åh, nej. Okej, nu hamnar vi här igen. Vi borde bara bli uffade. Okej. Så. Vi måste ta det försiktigt, tror jag. Här måste vi fokusera lite mer. Sådär. Boom. Okej. Det går ju faktiskt ganska bra. Strunt samma att vi inte ligger etta just nu. Det är okej, mina vänner. Wow! Det var inte jag beredd på. Åh, nej. Och så kör vi hitåt.
Nej! Jag trodde jag skulle stötta på det. Skojar du med mig? Jag var ju så nära dessa checkpoints. Okej, strunt samma. Vi kör lite till. Vi ska klara av det här. Tillsammans du och jag. Okej, kom ihåg det. Jag stöttar uppåt. Så ja. Och så åker vi på den här. Och landar inte för långt ut nu, Tommy. Vi måste landa typ mitt på den. Boom! Okej. Det där borde göra jobbet. Jag tror det gör jobbet. Och sen så ser vi till och landar på den här rampen. Så vi kan flyga över. Och förhoppningsvis kan vi landa här någonstans. All right. Okej, den där personen framför mig vill jag komma ikapp. Ursäkta mig, personen där framme, jag vill komma ikapp. Okej. Vi kanske har chans att... Vi kanske kan bli trea i det här spelet åtminstone. Tror ni det? Tror ni vi kan bli trea? Okej. Och har vi checkpointen? Där framme har vi den. Jag tror vi kan flyga hela vägen dit. Vi borde kunna göra det. Boom, det kan vi! Nu kör vi! Okej. Vi hoppar över här. Vi hoppar över den. Akta dig för fläkten! What? Den där fläkten är svår. Okej, vi kommer förbi. Nej! What? Jag kommer igenom ändå! Vilken bugg! Okej. Jag kör bara nu. Wow. Snälla, säg att det kan komma förbi! Yes, it did! Okej, vi ligger faktiskt tvåa på hela servern just nu. Med den här farten så borde vi kunna komma tvåa. Jag hoppas det i alla fall. Nej, pinsamt. Okej, en chans till. Jag har ju lovat min gammelfarmor att jag ska leverera kakor till henne som vanligt. Men jag... Nej, vänta nu! Vadå? Tiden börjar ta slut! Nej. Du måste skoja med mig. Mina vänner, vi klarar inte av den där rundan heller. Alltså nu, nu tänker jag bara köra. Jag kör på en gång. Vi måste alltid. När det är så, när en person har kommit in i mål, då går tiden mycket fortare. Och när fler än en, när två personer kommer in i mål, då går tiden ännu fortare för de andra. Okej. Så att vi gör så. Nu ska det bli rekord här. Du och jag ska klara av det här på rekordtid. Alltså har vi inte vi blivit bättre bara på den här stunden vi har kört? Jag tycker liksom vi är mycket mer självsäkra. Nej. Och vad har hänt med mitt ansikte? Alltså jag blir så ledsen över att mitt ansikte ser ut så där. Okej. Jag som har så coolt och häftigt ansikte. Wow. Okej. Nice. Vad är det här för bana? All right, det här borde inte vara så svårt. Vi hoppar bara lite. Lätt. Boom. Kan hoppa över allting. Det gäller alltså att försöka komma först på ett sätt. För att om någon annan kommer etta som sagt. Då kan tiden vara ute för oss väldigt snabbt. Och det vill vi ju inte. Boom. Kan vi flyga över allt nu? Nej, Jesus. Skojar du med mig? Okej. Så. Ett hopp där. Och sen ett hopp där. Och här. Nej! Varför är jag så dålig just nu? Alltså jag behöver all stöttning jag kan få, känner jag nu. Okej, all stöttning jag kan få. Okej, landa på den här. Och så hoppar du. Boom. Sådär. Och sen hoppar vi dit. Och då kör vi hit. Och boom, tack för det. Och så tar vi landa där. Vi tar ett hopp till. Och låt mig få den där checkpointen. Okej, nu har vi fart. Upp där Tommy. Håll inte på att slöa nu. Så ja, skojar du med mig. Okej. Alltså, jag hoppas nu, verkligen, att ni håller era tummar. Framför tvn, framför paddan, eller mobilen, eller hur ni nu kollar mina videos. Ni måste hjälpa mig igenom det här. Vi ligger redan långt efter de andra. Men samtidigt, jag vet att det blir svårare och svårare, så de kanske kommer fastna någonstans. Och då kommer du och jag kunna rädda situationen. Oh yeah, woohoo! Okej, vi landar på den här. Enkelt. Vi landar på den där. Än enklare! Checkpoint, vi landar på den här. Okej, det gör ingenting. Fokusera bara på rätt sak nu, Tom. Nej! Jag blir frustrerad. Jag ska vara ärlig. Jag blir väldigt frustrerad nu. Men jag bara fokuserar så kan jag nog komma kapten där framme. Jag tror det faktiskt det. Jag är ganska säker på det i alla fall. Okej, sådär. Jag har väldigt svårt att fokusera på annat än att försöka göra så bra som möjligt från mig nu, kan jag säga. Jag känner mig liksom... Det känns som att... Ja! Nej, så tog den där stopp. Det känns som att vi borde kunna lösa det här.
snälla, snälla, snälla. Ja, så är jag, Tommy. Nu börjar du få till snitsiditsen här. Snitsidoodle, det här är ju riktigt bra. Woo! Och så flyger vi in där. Okej, okej, okej. Åh, det här är bra. Det är bara raksäcka här. Okej, okej. Vi ska se, jag blev inte ofad där. Nice, nice. Okej, ge mig en checkpoint bara så kan jag vara trygg. Sådär ja, det är ingen som har gått in i mål än så länge. Okej, okej, okej. Så, ingen har gått in i mål. Så om vi bara tar det lite försiktigt här nu. Jag vet, jag måste skynda mig, men samtidigt får jag inte vara dum. För att om jag skyndar mig för mycket kan jag bli ofad. Om jag blir ofad så måste jag börja om. Okej, okay. Och det är ingen som har... Kolla, vi har kommit ikapp den som ligger rätta. Jag kommer ikapp den som ligger rätta! Men det måste också betyda att det här stället är väldigt, väldigt svårt. Så jag tror på att försöka ta det försiktigt. Jag tror faktiskt på det. Okej, okay. Så. Sådär, sådär, sådär. Där, och så stannar vi. Kolla, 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 kolla. Vi måste ta det väldigt försiktigt nu. Okej, okej, okej. Boom. Vi måste klara det. Snälla, säg att vi kan klara det. Nej, nej, det där var dumt hopp. Okej, okay, det är ingen som har gått in i mål än så länge verkar det som. Okej. Okay. Men vi får inte ta det för försiktigt. Det här är alltså sista nu till den här sista checkpointen. Snälla, säg. Jo, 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 jo! Nu gasar vi på! Gas, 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 gas! Let's go! Let's go! Let's go! Jag har checkpoint här! Hoppa! Åh, stanna upp! Hoppa! Stanna! Nej, kör, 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 kör! Ja! Eller? Jag vet inte riktigt! Är det här slutet? Jag vet inte, mina vänner! Kommer vi kunna klara det? Jag tror vi klarar det! Och... Bubble Bang! Bra jobbat, mina vänner! Tack så mycket för att ni kollade på den här videon! Vi ses snart igen och glöm inte att trycka tumme upp och bla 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 b